Ja, kära vänner och nu. Det händer massa grejer. Jo ja, det gör det. Det händer otroligt mycket saker. Ja, faktiskt. Faktiskt. Ja, och det är många som har gjort tavlor, vad det verkar historiskt. Som det verkar gå dåligt för dem nu. Mm. Så ja, det. Sker det. Jag kan säga att deras tavlor kommer i kapp dem. Så kan man säga. Kan man så kan man säga. Ja, vi skriver den 25 oktober 2021. Yep. Och då är det ny vecka. Och då är det dags för ett måndagsmys. Ja, men exakt. Ja. Exakt. Och ni ska ha det största tack. Det här går fantastiskt. Ni håller måttet så väl som någon skulle kunna göra i den här tätpositionen vi befinner oss i, och vi kommer tillbaka till det här i massor av olika omfattningar idag. Det finns en hel del att prata om, skulle man kunna säga, utan att överdriva. Och jag tror att ni ska ha det största tack för att ni hänger på som ni gör. Tack för gåvor på Swish och Patreon, tack för att ni faktiskt följer med i det här och bildar er själva och fortsätter att bilda andra i det här, för det är otroligt viktigt, och det är det allt det här handlar om. Ja. Ja, ni ska ha tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, och ni ska ha tack för att ni hänger på Telegramkanalen som ni gör. Det här går otroligt bra. Faktiskt otroligt bra går det nu. Ja, och som sagt, en annan detalj som vi kanske inte har tänkt på så mycket i alla led, det är ju det här med att varför måste vi hålla på som vi gör då, och hålla på att springa före? Jo, det är också så här, när det här väl bryter igenom så blir det någon form av catch-up-effekt, och då gäller det ju så att säga att den stötdämpning vi ska uppnå i det här då, den måste ju komma från det segment som ligger längre fram i den här utvecklingen, och det är liksom den rollen vi får i det här, oss tilldelad av verkligheten, antingen vi vill eller inte. Liksom. Det är inte så att vi kan välja det. Ja, vi kan ju välja att låta bli, och sitta och titta om det kommer någon annan och upplyser om det vi tycker man borde upplysa om. Det kan man ju säga. Men det kan man ju säga jag också kanske inte är det bästa tillvägagångssättet. Alltid vart. Inte alltid jämt på hela tiden. Nej. Precis. Det är så. Och ja, som sagt, det är vad det är nu, och ni ser att det rullar dit som det lutar. Och det här kan vara det gretaste du kommer att titta på idag om man översätter lite göteborgskt. Och då är vi inne på Hunter Biden och hans tavlor. Så börjar vi med tavlorna i alla fall då. Ja. Och de där kostar alltså lika mycket som en Miro-tavla och lite sådana här grejer nu. Och det är ju en fantastisk prisbildningsmekanism. Man kan säga att det säger en hel del om konstvärlden, va? Säger en hel del om, ja visst, om konstvärlden, absolut. Och det i sin tur säger ju vad det säger om världen i stort. Liksom. Ja. Det finns en hel del saker som det kommer sägas en hel del om. Ja, herregud. Vad som kommer nu, det är alldeles jävla tvärsäkert. Nu kommer det mycket som kommer rensa ut vaxet och öronen på folk, förhoppningsvis. Ja, och risken är väl nästan att det blåser in trumhinnorna så de möts mitt i pallet på folk. Men annars är det gott om space där att mötas på. Det kan man få plats med långtradade möten där. Helt enkelt, med information. Man undrar ju ibland. Jaha, och på tal om miniatyr-sized brains då alltså, så får vi hoppas på att vi ska fylla de här tomrummen med lite mera. Då. Och ja, nu har man kommit på då att man odlar såna här minihjärnor i då, ja, laboratorium helt enkelt. Och det är ju lite speciellt. Så det ligger ju... Kan man säga. det ligger ju lite i farans riktning att det här med ja, moral och etik och såna här grejer, i alla fall i någon egentlig mening värd namnet, håller på att komma lite till skam då. Ja, man kan i alla fall säga att sådana frågor kommer lätt upp i ljuset av sån här teknisk utveckling. Eller? Ja, det blir liksom så nödvändighet. Ja, det blir jävligt nödvändigt faktiskt. Mm. När vi har en teknik som klarar av att göra sånt, då får vi också fundera på varför och vart det kan leda och var vi kommer från. Och, det är faktiskt så. Man ska nog inte bara klampa in där och liksom bara hej och... Ja, men det kanske man ska skita i. Ja, det ska man nog faktiskt skita i. Ja, lite eftertanke före.
Ja, det är nog en bra grej alltså. Det är nog det. Och de har kanske med gensaxar att göra. Möjligtvis. Det... kanske det är möjligtvis. Ja. You never know before you know, you know. Jaha, på tal om gensaxar, då började vi då, eller slutade vi väl snarare, ska man väl säga då, förra veckan med det här lilla spektaklet med Investor och Wallenberg då, och framförallt kanske Ericsson i synnerhet då, man då hade visst undanhållit lite information där från... Det verkade så. Det verkar så, det verkar. Enligt det avtalet man hade från 2019 där. Så. Det verkar ju faktiskt så. Det var ju lite tokigt kanske. Och, det blev ju lite tokigt. Men det kanske var planerat det också. Man anar nästan att det skulle kunna ligga i farans riktning där. Faktiskt. Och om man då så att säga lägger ihop det här med den exekutivorder som skrevs 2018, så kan man ju konstatera att det är ju faktiskt så att då har ju Amerikas förenta stater en ganska klar fördel i det här med vem som kommer ta över vad i det sammanhanget. Det är så att Ericsson har ju så att säga förverkat sin rätt nu att äga någonting av sina bolag. I den meningen. Det kan ju, så kan man ju säga då. Om det vill sig så illa så, ja, om det slumpar så, man får tid eller... Man kan säga jävla tur att han gjorde de här jävla exekutivordrarna när han gjorde dem då, eftersom det nu har blivit som det har blivit. Ja, men så. Jävla flax alltså. Man skulle kunna tro att det var planerat, men det vet vi att det inte är faktiskt. För då hade ju någon sagt något. Hur som helst så gick det inte så bra i fredags heller på börsen för Wallenberg, och det blev bara värre över helgen skulle man kunna säga. Det kommer vi tillbaka till när vi kommer tillbaka till, ja, PM Nilsson. Och som sagt, den här pressreleasen som skrevs då när man då går med på de här eftergifterna till amerikanska utrikesdepartementet och Security Exchange Commission där. Så ja, nu sitter man där man sitter helt enkelt. Nu har man brutit mot det här också för säkerhets skull. Och dessutom har man den här exekutivvården då emot sig. Det ser ju spännande ut. Ja, det ser nästan ut som det var riggat för att bli så. Mm. Skulle man väl kunna säga då kanske. Jaha. Du, EU-domare, unionen faller om inte EU-rätten går först. Med det sagt då så menar man om inte länders egna lagstiftning underordnas det här. Och då, om det ska vara så kan man ju fråga sig, vad ska vi då med länderna till? Ja, men det kan man fråga. Ja, det kan man fråga sig. Men å andra sidan kan man ju dra ett steg till och säga så här, nationalstatens införande 1648 i Västfalen, det var ju faktiskt inget ärligt försök att göra bättre för några människor. Nej, det var nog inte det faktiskt. Nej. Det är nästan likt något sånt här bottniska handelstvånget, lite sådär va? Ja, en utveckling av sådant skulle man kunna säga. Skulle man kunna säga, det är bara något mer förfinad form. Ja. Så kan man säga. Ja, som sagt, EU-domare i unionen faller alltså. Om inte EU-rätten går först. Mm. Och det i sin tur innebär ju någonstans att då har ju vi ingen stor kontroll över lagstiftande församlingen längre. Nej, det kan man inte säga. Men å andra sidan, man ska nog inte lura så att tro att vi hade det innan heller. Nej, för så... all del alltså. Ja. Det är en bra poäng. Det är en bra poäng alltså. Det kan man säga. Mm. Och vi, alltså, vi har ju varit inne på detta för vi kan gå in på det igen då. Alltså, vi har ingen konstitutionsdomstol. Nej. Vi har inga grundlagar. Vi har grundlagar, men de är inte prioriterade. Vilket själva namnet, grundlag, på något sätt implicerar att det är liksom primärt på något sätt. Va? Men nej, man skulle kunna tänka sig det i alla fall. Men, ja, det, enligt orden så. Mm. Men ord och Sverige har haft en dåligt förhållande helt enkelt. Ja, ja, de där orden alltså i lag, de beskriver ju faktiskt någonting som inte är. Mm. Mm. Vadå, grundlagar, då ska väl de vara först, men de är ju inte det. Nej, precis. Och sen då hur de är skrivna, men vi har varit inne på det förut. Så. Och vi lär komma tillbaks till detta. Ja, oj. Så det är också för landskammel låg byggas faktiskt. Så länge inte människorna är tillräckligt upplysta och medvetna för att vara självstyrande, så då krävs det helt enkelt lagar och regler. Ja, du, Dagens Kastman skrev vi där då i fredags. Va? Vi har fått barn och funderar faktiskt på att sälja husen nu. Vi har fått ett par intresseanmälningar från folk som vill köpa, och det kanske blir så. Det var ju trots allt 1,5 år sedan vi skrev köpekontrakt, och priserna har stigit ganska mycket sedan dess. Så egentligen borde vi tacka Leif för att det har dragit ut på tiden. Som sagt, vi har inte hört det sista av det där. Nej.
inte... Och de där få meningar säger ju, vad med 1,5 år, det är 18 månader och de har fått barn på den tiden. Det var, ja, det kanske bara blir så, olyckor händer ju ibland, så fine. Men sen också den då, priserna har stigit ganska mycket på 1,5 år. Jaha. Oj, det gick fort. Att han inte väntar ett halvår till då, sen kan han få ett par spänn till. Ja, men precis. Exakt. Men hur länge kan du vänta för att få ut maximalt med pengar? Ja, det kan man fråga sig. Det finns några pedagogiska poänger att vinna i det här sammanhanget också. Det kan man väl nästan gissa. Sådär. Ja. Och vi har ett gruppboende för barn som är polisanmält. Dödshot och allvarliga kränkningar i Sundsvall. Och naturligtvis är det väl så det här med Sundsvall och Indien, helt enkelt. Och ja, som sagt, var det här botniska handelstvånget i botten. Och på den vägen är det naturligtvis i de här sammanhangen. Det liksom, men det... Och det har satt enorma psykosociala avtryck. Vi snackar över 20 generationer. Ja. Det är lång tid. Det är långt. Det är mycket som hinner präntas in i generna, helt enkelt. På... Det hinner bli genetiskt på den tiden. Det är bara så det. Alltså. Och det är lite att ta i, om vi säger som så. Ja, men har du lyckats mer eller mindre genetiskt programmera folk att det finns en rädsla för liksom svält och umbärgen och sånt, ja, men då blir de också ganska och det kan man kan säga liksom. Att de fångar det ganska bra här med den här kritiken mot den här nedstängningen av det här barnboet, gruppboendet då. Alltså den kritiken och nedstängningen gällde bara för flickans plats på boendet. Men nu visar det sig att hela LSS-boendet är utsatt för liknande kritik, tänka sig. Personalen har slagit larm om olika missförhållanden sedan i våras. I ett långt mejl till kommunledningen listar de 18 punkter med kritik mot hur vården fungerar. Några av missförhållandena ska inte heller ha utretts trots att de har rapporterats. Ja, vad ska man säga egentligen? Stockholmsbyråkratiska. Det har alltså funnits alldeles för många människor som har tänkt på sig själva och sin egen nytta inblandad i den här ekvationen. För att det här ska egentligen ha det syfte som man uttrycker att det ska ha. Det fungerar inte på det här viset, och det kommer att bli en ändring på det. Ja, man kan också bara titta, ta de här LVU här, vilka som helst, och liksom, hade dessa människor som är där för att hjälpa de här då, stackars ungdomarna, hade de gått dit och inte fått betalt? Nej, för de har inte ens kunnat. Nej. Så enkelt är det, för de måste dra in pengar. Ja, så är det också. Så är det också. Jaha, märklig historia det här, sa upp sig själv. Från Umeå universitet. Professor som sextrakasserat fick 2,1 miljoner. Du, det där med Umeå. Och det där universitetet. Det är också en sån där grej som den kom, det kommer vi att få återkomma till. Det kommer vi att få köpa om. Oj. Ja, vad ska vi säga? Det är... Ja, man kan säga att jag får 2,1 miljoner för att säga upp mig, så också kan jag tänka. Jag tänker mig, ja, det skulle man kunna tänka sig. Precis. Speciellt om jag inte får några dåliga vitsord heller. Liksom. Nej. Kinesisk krigsdrama drar in dubbelt så mycket som filmen om James Bond den senaste där på 3 timmar. Och ja, hörru du. Vad ska vi säga? Det är optik. Det handlar om bilden. Det gäller att få människor att förstå. Det gäller att göra en pedagogisk vinkel på själva anrättningen som gör den smältbar så att folk vill faktiskt ta den till sig. Det är liksom det här vanliga krattandet av den här manegen. Och det är ju en arbetsuppgift som aldrig kommer ta slut. Alltså, nej, men den här med folkbildningen som ska vara för alltid, den måste vi acceptera. Det är vår lott i livet att utvecklas som människor och individer. Ja, alltså den dagen som tillräckligt många slutar liksom och hjälpa till att upplysa här, den dagen går det också bakåt. Ja, men man kan ju ställa sig lite frågan om det här med arenaidrott och såna här grejer. Kan det vara egentligen så jävla spännande att gå och titta på det där om man då har till slut lyckats få in i skallen då att det är riggat något så in i helvete? Alltså jag kan inte ens svara. Alltså jag har ju inte ens innan jag förstod hur riggat det var rötet. Eller på vilket sätt det var rötet ska man säga att det var rötet. Men jag har ju aldrig varit sportintresserad. Jag har aldrig förstått hur fan man kan gå och titta på. Men fine. I bild folk gör det så. Men...
Det är inte så jävla samhällsutvecklande. Nej, men det kan man ju inte säga. Men nu ska man då ta fasta på det här med det här jävla spelfusket. Och, för det handlar om att spela på de här, betta på dem alltså. Mm. Och det är skärpt spellag, ansvar hos idrottsförbundet att rapportera om misstankar och dessutom hårdare krav på betaltjänstleverantörer. Och gör man ett slag för det här som den här korruptionsexperten, den engelska, pratade om när han pratade om Stockholmsbyråkratin de här 350 åren, då svenskarna har förstört allting de har kommit i kontakt med. Det verkar ju vara ett utbrett problem det där för Europa. Ja. Och då ur det perspektivet kan man ju säga så här, då har ju det har knappast varit så att andra länder bara frivilligt har låtit svenskar förstöra för sig själv eller för dem på det sätt som har varit. Nej, det är svårt att tro. Nej, bara så där gladeligen. Ja. Nej, utan det måste ju ha varit någonting mer. Det kan förmodligen ha varit lite hållhakar och det kan ha varit lite muter. Och lite kombinationer av lite båda kombos. Ja, precis. Det ena utesluter ju inte det andra. Nej, precis. Så. Det gör det ju inte. Jaha, larm om stora IT-problem, Willys och Hemköp. Ja, det är nog så att det ska gungas lite hit och gungas lite dit för att sedermera slinka ner i diket. Och vi kan väl säga så här att när det gäller GB Glass och GBs livmoder, so to speak, skrev vi, så finns det en del gemensamma nämnare däremellan faktiskt, som faktiskt inte har att göra med Axfood i den delen. I alla fall inte till någon stor del. Och däremot har ICA-handlarna och GB en hel del bakåt i historien som går gemensamt, skulle man kunna säga. Och som inte kanske alltid kommer visa sig har varit av den mest smickrande natur man skulle kunna önska. Sen kan man säga också att det är ju en hel del elitstörningar och har varit och det kommer att vara. Ja, men det har ju varit det. Och det är liksom inte bara livsmedelsbranschen. Det är bankerna, ska vi inte glömma liksom. Och, Ja. Vad ska vi säga? Ny visselblåsare slår en larm om Facebook. Ja. Ja, det kommer ju mer om Facebook här innan ja, det är slut idag. Så. Du skaldade då i anledning av den ingressen då, så drog du till med något så svulstigt som ännu en för detta anställd på Facebook anklagar sociala mediejätten för att prioritera ekonomisk vinning framför att stoppa problematiskt innehåll. Och då drog du till med göteborgsk... Ja, då gjorde det det. Jag blev så upprörd alltså. Jaha. Då kom det lite invektiv här i alla fall. Mm. Men vilka jävla svin alltså. Mm. Vem har någonsin hört talas om företag som prioriterar ekonomisk vinning för något annat? Mm. Ja, det är en bra fråga. Det har ingen hört talas om i Sverige. Nej, utan det är bara... Är det bara humanitär stormaktsföretagande som gäller? Ja, liksom, ja det finns inget annat. Du behöver inte ta någon ekonomisk hänsyn. Ja, precis. Och en stillsam, blygsam patriotism, tror jag du har dragit in. Så är det också. Det var PM Nilsson som drog till med det. Det var PM om Wallenbergs sabägande. Ja. Det berodde på en stillsam patriotism. Ja. Precis, och det ska ni hålla i minnet nu alltså. Ja, jag kommer ihåg än idag, liksom hjärnan har korvat ihop sig. Ja, för det där var igår kväll så kom det ut i DI då en artikel som vi delade inte den då direkt. För jag tänkte, i helvete heller, det där är PM Nilsson. Mm. Och jag och PM Nilsson och tillsammans med den här jävla Leo Lagerkrantz då. De två är ju på DI numera. Och på den tiden var de på något som hette Newsmill. Och det var en riktig jävla kalanka föreställning. Alltså. Men i början fick man hålla sig i alla fall så de upptäckte att det här var ju nog inget bra för dem. Så det, då sketes det med musik alltså, som det ofta har gjort i de här sammanhangen. Och så mycket framgick ju ganska tydligt då att de spelade på en sida av staketet och jag spelade på en lite annan då. Och ja... Sen hamnade båda två på DI där och lite passande efter att ha gjort några... Men det gjorde inte du? Nej, jag gjorde inte det. Det gjorde jag ju faktiskt inte. Det har du alldeles rätt i. Så, jag blev förvånad själv. Ja, du har hamnat på många ställen, men inte det. Nej. Oljegiganten Saudiarabien lovar nollutsläpp till 2060. Vad kan det bero på, tror du? Att vi inte använder så mycket olja om 40 år. Men så kan det vara. Ja, det kan vara så. Behöver inte vara så. Men olja kommer att användas, men inte i samma utsträckning. Nej, inte till samma saker. Nej, precis. Alltså. Så kan man väl säga. Det är högst rimligt att tro. Ja, som smörjmedel och sådär kommer nog fortsätta vara tämligen oöverträffat. Mm, det kommer vara svårare att smörja saker med magnetism än... Det kommer att bli... Det kan bli. Ska det finnas mekanik och det ska det finnas. Mm. Så kommer det bli lite sådär. Sen har vi då ett stort problem.
tycker faktiskt Wolfgang Hansson. Man får en varm känsla av förståelse när man ser att, ja, vi fortfarande vet vi inte med 100% säkerhet vad Nordkoreas senaste tester innebär egentligen då. Men enligt landets egna uppgifter, som i viss mån verifieras av utländska experter, oklart vilka och på vilket sätt, har man både lyckats avfyra en raket från en ubåt och testa en hypersonisk vapen, en robot som rör sig med extremt hög hastighet och är svår att upptäcka. Ja, skulle detta visa sig stämma innebär att det potentiella hotet från Nordkorea mot USA och andra länder har ökat. Ja, de kör väl en japaner då, enligt Wolfgangs logiska resonemang. Ja, alltså vad tror de, vad fan tror de om Nordkorea ska göra? Skicka iväg liksom massa missiler överallt och sen sitta och tänka, ha, det fick de. Ja, nu händer liksom, inget. Ja, nu händer ingenting. Du stänger av alla sanktionerna. Ja, nu har de lärt sig. Ja, visst. Nu är vi i världsrum. Mm. Ja, det är så jävla jävla. Anledningen till det här anfallet mot Pearl Harbor, alltså det beskriver ju historien som att det var ju då att Japan var utsatt för energisanktioner från USAs sida. Och därför kom då Japan på den briljanta militära lösningen att vi anfaller där, va? Mm. Ingen landstigning eller någonstans vi tar terräng. Åker bara dit och bombar då. Åker dit och retar upp dem egentligen. Alltså. Vi slår sönder deras gamla skitiga dåliga slagskepp, inklusive BB-39. Ja. Och ja, och då tänkte de, alltså nu släpper de sanktionerna och börjar leverera olja igen. Ja, det måste vara så de har tänkt. Men så vitt var känt så var ju det en axelmakt fylld av Hirohito-kejsare som var då ganska så, ja, serafiskt lagda. De var serafiska också. Men så kan man ju säga. Ja. Och det kan ju vara liksom, precis, ja. Och Japans nya premiärminister har redan sagt att om det visar sig att Nordkorea har denna kapacitet måste också Japan skaffa sig den. Med andra ord ökar risken för en rustningsspiral då, hävdar Wolfgang Hansson här i någon form av analytisk ekvilibrism kanske. Ja, jag vet inte. Men nej, alltså, han ja. Woofy, liksom. Ja. Det där är vad det är, sådär. Ja. Här, sen kommer något konstigt för att vara svensk, alltså. Nej, det är faktiskt. Ja, hon säger så här, alltså. Det svenska systemet med en politiskt tillsatt justitiekansler har likhet med det hårt kritiserade systemet i Polen. Det skulle kunna leda till en stark politisk kontroll av domstolsväsendet, säger justitiekansler Marie Heidenborg i Ekots lördagsintervju. Och alltså JK om sin egen makt, så den kan jämföras med Polen. Nu är ju hon, tack och lov, inte politiskt tillsatt på minsta vis. Ja, det står faktiskt i artikeln, hon erkänner ju själv att vi hon är ju det. Ja, men man får intrycket att hon... Men läser du artikeln? Det skulle kunna... Det förstör ju alla sarkasmer om du ska hålla på det viset. Det är tråkigt då. Det skulle kunna leda till en stark politisk kontroll. Ja, men hur fan skulle politiska utnämningar inte kunna leda till en stark politisk kontroll? Kom igen nu liksom. Jo, men hon Tullia von Sydow där som har suttit utnämnd varenda jävla domare under hela 1900-talet, höll jag på att säga. Ja, men sen dinosaurierna. Ja, men precis alltså. Liksom. Ja, då var det när den första stegosaurusen, när han klev undan lite åt höger, då kom Tullia liksom. Ja. Och sen är det också då liksom att det svenska systemet med politiskt tillsatt justitiekansler har likheter med det hårt kritiserade. Nej. För det politiska systemet, de har för fan en konstitutionsdomstol. Ja, de andra, ja. Ja, men inte vi. Så vad är det för likheter de menar liksom? Ja, jag vet inte. Det är väl den där svenska syndafloden som polackerna snackar om som är likheter. Hon skriver, det kan jämföras med, ja det kan det, och det utfallet är Sveriges nackdel. Ja, precis. Så och är det vålar själva syftet med ja, den jävla artikeln. Ja, exakt, så är det också. Jaha. Wallenbergs intresse för artificiell intelligens kommer vi ju återkommande tillbaka till. Och det kom en ny singel från ABBA då, natten till fredagen då. Och ja, en 43 år gammal låt som aldrig nått offentlighetens ljus. Och det var väl kanske ingen höjdare, kan man säga. Alltså, jag måste erkänna, jag lyssnade på den en gång till och sen bara konstaterade, men vad fan, det är ju dansbandsmusik. Ja. Det här rätt av bara, alltså ABBA Ghost dansband, i och för sig de kommer ju därifrån slager och här ihop. Så är det också. Men det här svenska musikundret alltså, Det verkar ha en roll alltså i de här sammanhangen. Och just dansbandsmusik har jag personligen alltid fått liksom, ja, allergiska reaktioner mot, så jag har det i släkten.
du har alldeles för mycket i din släkt faktiskt. Men, har, ni inte hört det, har ni inte hört det fina min kusin, han fick en gram en gång? Jo då. Värt att titta på alltså. Mm. Han tycker inte heller att dansbandsmusik är någon jävla... Nej, han var inte helt imponerad. Nej, jag har inte träffat han själv, men det kanske gör. Det framgick det i alla fall. Ja, det var inte svårt att förstå vad han tyckte om Arvo. Han spelade ett band som heter Popsicle och tog emot en Grammy där. Det blev en succé, veritabel succé. Absolut. Man kan väl säga att hans popkarriär tog slut och det visste han nog fan. Det visste han om redan innan, ja, precis. Men det var inte, det var inte heller så... Det skete ju han, ja, precis. Man nästan tror han var en norrbergare. Ja, ja, men faktiskt, lite så var det nästan på det läget alltså. Jaha. Ja, och därifrån rullar det vidare till Jag rullar. Ja, biltillverkaren Volvo Cars ägare Geely Sweden har begärt konvertering av alla sina A-aktier till B-aktier i samband med Volvo Cars börsnotering planerad till torsdag den här veckan alltså, som nu är vi inne i. Det framgår av ett pressmeddelande från Volvo Cars. Och konverteringen sker i enlighet med omvandlingsförbehållet i Volvo Cars bolagsordning, skriver bolaget. Efter konvertering så villkoras av att det blir en börsnotering av bolaget F på torsdag, kommer det bara att finnas B-aktier utstående i bolaget. Jaha. Det där är inget som händer varje dag. Det händer inte varje gång. Nej, man ger bort makten sådär konstigt. Det är inte sådär ju gör ofta liksom A-aktier konverteras till B-aktier faktiskt. Och till den omfattningen också så inte ens finns några A-aktier kvar. Det är fantastiskt. Det är det. Det, alltså, det är inget negativt. Absolut inte. Nej. Ja, det är det ju för... Det finns ju någon som lätt... Och det här fick ju... Det här har ju fått konsekvenser sen till exempel. Ja, det är klart det får. Det fick faktiskt då. Och det här när våra pensionsstiftelser börjar... Så att säga, intressera sig för de realvärdeskapande företagen, då kan man säga så här, då kan, ja, men till exempel när våra annars helt värdelösa i pensionssystemet, det värdelösa pensionssystemet, olika aktörer där till exempel som AP-fonder och så här, de ska också få sig en riktig släng av sleven vad det lider här nu. Och de innehåller ju en hel del jurister och en del fastighetsjurister och sånt här skit också. Så. Och de där kommer att få sitt, var inte oroliga alls. Alltså de är en sån här, ja, de är Stockholmsbyråkratiska till sitt sinnelag helt enkelt. Ja. Så och, det där ska bli... och svenska i sin guldgräva. Ja, det där ska bli liksom, riktigt roligt att se alltså. Faktiskt, ja. Det ska bli jätteskojigt. Jag kommer i alla fall inte gråta när jag säger det. Det kommer jag inte göra. Nej, det kommer inte jag heller göra. Jag kommer att tycka det är väl förtjänt. Väl förundan. Du, så kommer vi in på den här liraren Erik Eriksson då va? Mästerspionen Erik Eriksson P1-dokumentär. Ja. Då visar det sig det här att det finns en... ja, en Eriksson då. Erik Eriksson. Man undrar ju liksom vilket konstigt namn hittar de på. Född i Brooklyn. Ja, men i alla fall. Naturligtvis, och han engagerades av amerikanerna för att arbeta som spion för OSS då, Office of Strategic Services i Europa, och då, det här är lite coolt alltså. Bakgrunden var hans kontakter med tysk oljeindustri. Ja, men vänta här nu. Ja, inte bara det liksom, utan och där var ju då kom han från Texas, var det var började lukta Bush där, men det behöver man inte, man behöver inte ta den än riktigt, så man kan titta, man kan stanna på OSS då, men var det som var chef i Europa för OSS då? Jo, han hette Allen Dall. Han gjorde det. Det är ett namn som vi har nämnt förut. Ja, ja men typ. Ja, så. Och om ni lägger ihop den här Eriksson och hans story då, som visar sig ha vissa luckor, skönhetsfel skulle man kunna säga lite vänligt så där. Och det var ju rätt så att säga, han byggde legenden om sig själv i David Lag, och det där verkar ju jävligt märkligt gjort alltså. I så mått att bygga så där dåligt dessutom. Lite dumt rent ut sagt. Och ja, han utgav sig då för att vara tyskvänlig affärsman, så fick de allierade av Eriksson tillgång till exakta positioner av Tysklands oljeraffinaderier, varefter de kunde bombas då. Och ja, under krigsåren besökte Eriksson oljeanläggningar i Tyskland i flera gånger och utgav sig för att stödja naziregimen då. Och det här är ju rätt så speciellt. Lägger man ihop det med den här föreläsningen vi har hållit om det här med underrättelsetjänstkollektivet, internationella militärindustriella komplexet och underrättelsetjänstkollektivets framväxt, alltså den moderna djupa statens framväxt. Och så tittar man på de här Helmut Ternberg, man tittar på Mannerheim, man tittar på Operation Stella Polaris, man tittar på kryptologin, man tittar på affärerna med kryptograf och så här, då vet man ju ganska så omgående då att det här är ju inte alls
vad det ser ut att vara och vad Sveriges Radio P1 har signalerat. Det här är ju något helt annat. Och vi vet till exempel det här med den här Hewitt som var företrädare för amerikanska Swedish Match, som förhandlade eller umgicks med Wallenberg och det här och träffades. Och dessutom han förhandlade då med Heinrich Himmlers massör, eller via Heinrich Himmlers massör med Himmler om att avsätta Adolf Hitler och de här grejerna. Och Hitler visste om det. Och Hitler visste om det här. Det gör ingenting. Ja, och då undrar ju vänner om ordet, tänk vad de täcker upp för det här dåliga ändå fortfarande. Mm. Det måste vara något väldigt, väldigt dåligt. Något väldigt eller dåligt. Ungefär som vi har anfört då. Man kan nästan utgå ifrån att det hade kommit lite drag under galoscherna om de hade lättat på förlåten och talat om det här är papperna från Stella Polaris. Och de förhandlade alltså med båda sidor i andra världskriget. Där det var både tyskar, japaner, det var fransmän, det var engelsmän och amerikaner. Precis som de suttade dem i mitten på något sätt. Ja, men precis så. Kan det vara så? Och det är ju lite faktiskt lite komiskt då när den här mästerspionen Erik Eriksson, man kan inte heta mer Erikssonsk än dess, va? Nej, dubbel Erik liksom. Ja. Son till sig själv. Men. Men det är en fin optik. Det är en fin optik. Man det... behöver inte vara så eftertänksam för att se den, om man säger så. Nej. Jaha. Ilhan Omar i USA där i kongressen, hon har gjort ett lagförslag som ska då skapa ett särskilt sändebud för att övervaka islamofobin runt världen. Och det låter lite grann som, vad ska vi säga, SKM höll jag på att säga. Men det minner lite om Morgans fantastiska insatser här nu för att kriminalisera förintelseförnekelse. Ja, vi kan ju inte liksom bara låta en part hålla på sådär, utan vi måste ju faktiskt vara lite rättvisa där. Och det finns ju en och annan svensk som har massor med synpunkter på islam. Mm. Ja, det gör det faktiskt. Och jag menar, ska det kritiseras det andra så ska väl... Ja, för helvete. Men då så, det ska ju vara lika. Ja, det tycker jag. Ja, det kan ju vara bra grej. Mm. Ja, om det ska vara lika behandling. Mm. Så. Jaha, och för att göra det här lite mer tydligt då, att en del har hållit på hur länge som helst med den här typen av moraliska avarter, så gör då Kina och Peking det enda raka. De deklarerar att de har då bioteknologi då, eller biologisk teknologi som krigföring, eller biologisk ledning, krigföring liksom, som sin fundamentala ledningsprincip alltså. Ja. Men det är tjusigt. När fattar man inte då? Nej, men då får man jävla kineser alltså. Jävla skit. Vilka svin. Vilka svin. Vilka as som kan bäras åt på det viset. Ja. Och rent precis då så kan man väl citera då vad de egentligen har sagt då. Det är ju att det tredje språnget, det här handlar ju om det här tidigare språnget då, som man hade, när Mao Zedong och Långa Marsch och sådana grejer har man. Men nu är det tredje språnget, då inkluderar det bioteknik och relaterade vetenskaper som utvecklas och växer på basis av informationsteknologi. Vi har hört talas om någon annan som gillar det också. Vi var inne på det nyss, de forskar om hjärnor och sådana grejer. Mm. Inklusive avancerade dator och kommunikation, nanovetenskap och andra konvergensteknologier där bioteknik och biomedicinsk vetenskap, inklusive genteknik, kognitionsvetenskap, inklusive kognitiv neurovetenskap, tillämpas omfattande. Det kommer orsaka enorma kvantitativa förändringar i stridsmiljön, stridsmetoder, rumtidsförhållanden, militär struktur och funktion, och kommer så småningom att orsaka nya kvalitativa förändringar som kommer att åstadkomma djupgående förändringar i modern militärhistoria. Den operativa nivåförändringen som denna militära omvandling medför är den ytterligare utvidgningen av teorin om maktkontroll med modern bioteknik som huvuddrag. Och det kan man ju säga är... Den ytterligare utvidgningen av teorin om maktkontroll med modern bioteknik. Ja, den tidigare gills inte längre riktigt. Nej, och vem var det då som... Höll i den då, eftersom det inte var kineserna? Så ja. Ja, det kanske var kineserna, jag vet inte. Men en sak vet jag i alla fall, det första rasbiologiska institutet. Ja, men det är så, men det tror jag också. Sådär. Och jag vet att... Och gensaxar. Ja. Och Umeå. Och ja. Ja. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Men det hänger inte ihop. Nej. Och vi ska nog inte glömma då, nu när vi har läst detta från Kina, vad de sa om ett fåtal svenskar som lägger sig i deras inre angelägenheter på ett jävligt brutalt sätt. Jävligt sa de inte. Jo, sa de säkert. Men väldigt brutalt sätt. Tror jag.
Eller ja, det är i alla fall så. Nej, fått det som på ett brutalt vis har de. Sådär. Men det må ju vara som det är med det. Mm. Jaha. Och det här var väl lite sådär. Och nu har amerikanska, eller säga engelska förlåt, eller brittiska ska man säga så här. De har, britterna har skapat en högst hemlig enhet av bankirer som kommenderas för att ansluta sig till en brittisk, eller för det brittiska försvarsdepartementets arbetsgrupp. Och de ska då skydda brittiska finansintressen. Det där är ju lite... Nu ska vi se om det är bankirerna som gör de pengar som militären är... beroende av. Eller av regeringen då. Styrda av till och med. Ja. Vem kommenderar då vem? I praktiken? Jag har ingen aning. Alltså. Vet inte. Ja. Reservistbataljonen av bankirer kommer också att finslipa de färdigheter de har förvärvat i City och Londons finansdistrikt. Alltså. För att delta i finansiell och ekonomisk krigföring som riktar sig mot kanaler för internationella intäkter som tros finansiera utsatta terrorgrupper. Man skulle säga det låter som de tänker ge sig på Investor de här. Men det får man inte säga antar jag. Men vi säger det ändå. Enheten kommer följaktligen att tillhandahålla finansiell expertis som inte är lätt tillgänglig i vanliga militära enheter. Då kan man ju tänka sig kanske. Och man orkar ju inte ens tänka sig på hur det ser ut i Sverige med alla stjärnorna där. De är ju jävligt bra på monetärmekanik. Ja. Det kan man säga att de inte är. I alla fall var de inte det på Must en gång i ting. Typ runt 2012. Ja. Och sen tar vi då en elbrist i Kina slår mot svenska företag direkt påverkan på bolagets lönsamhet. Och ja, men så blir det när man har globala företag. Ja, men lite så. Alltså, de är ju i Kina och så blir det kris i Kina. Ja, ja. Och då gnäller man då. Alltså. Då är det kinesernas fel. Mm. Ja, men det är ju lätt att... Ja, men så alltså. Ja, ja, men det är svenskt som det förslår. Mm. Ja, bristen på el i Kina som har slagit stora delar av landets fabriksproduktion skapar nu allvarliga effekter för svenska företag med verksamhet i landet. Alltså, oj, oj, oj. Så elbrist i ett land skapar alltså konsekvenser för de företag som är där. Det var ju... Det är ju fantastiska nyheter att få reda på. Ja, det är faktiskt... Det hade jag aldrig kunnat räkna ut. En färsk undersökning av Business Sweden och Svenska Handelskammaren i Kina visar att över hälften av företagen drabbats eller... direkt eller indirekt av leverantörsleden i leverantörsleden av elbristen. Och ja, det här kommer naturligtvis ha en direkt påverkan på bolagens lönsamhet, säger Ludvig Nilsson, ordförande för Svenska Handelskammaren i Kina och tillika chef för riskkapitalbolaget Jade Invest. Alltså. Ja, det där är ju som det är alltså. Och om man inte säger att det är skrattretande så i alla fall kan man ju le lite lätt överseende. Sådär. Jaha, du, det här Schibsted här som vi hade uppe, de tänker byta programvaror, sådär, och det verkar precis som de var tvungna. Ja, visst, faktiskt så. Och med avseende på det som händer sen och utspelar sig i Schibsted, om man säger så här som med PM Nilsson till exempel, och det verkar som någon har tagit på stacklet alltså ordentligt. Det blir allt svårare att värja sig från det intrycket. Ja, men det måste man väl säga. Det måste man väl säga. Sådär. Det verkar som någon har dragit på ordentligt där. Alltså. Faktiskt. Och det får vi väl hoppas på, för det är jävla nödvändigt. Alltså. Det är dags. Vi kommer ju direkt tillbaka till det här med vad är den största delen av det moderna kriget. Och tro inte annat än att du inte befinner dig i ett krig. Då har du gjort hela ditt liv och inte förstått det. Det är så. Det är bara så, ja. Tyvärr. Det tog en jävla massa år innan jag förstod det själv. Faktiskt att när man fan folk... Det finns ju någon som för krig emot mig. Ja. Du, det här med att fiska upp... Ja, han kom ju tillbaka. Också. Ja, det kom Expressen först alltså. Eller var han var utomlands först? Han var utomlands först, ja. Det var utländska medier så delade vi det. Och sen kom han här hemma också. Det var väl lite väl översignalerat. Men det gjorde man i alla fall då. Så är det någon... bombkärra där som har trillat ner i sjöhavet. Och, Medelhavet, ja. Världskriget. Ja. Och då plockar man upp den här piloten och kvarlevern efter den där, efter 77 år. Mm. Och då undrar ju vän av ordning, det är ju en hög ambition kan man ju tycka med avseende på hur man behandlar då här hemma i Sverige då. Man ser till de här, vad är kvarleverna efter de här 852 som var på Estonia då? Och det blir ju inte bättre då av som sagt vad som det står väldigt uttryckligt i bägge artiklarna, både utländska och svenska, att det är svenska dykare. Ja, det är ju det. Ja, de kan ju det här, precis. Ja. Så. Jag vet inte om de vill ha sagt något.
De bara insinuerar. Jag vet inte om någon lyssnar. Jag lyssnar sådär. Ja, jo, men det gör jag också. Försöker i alla fall. Men... Ja. Ja, men det är ju lite speciellt får man säga i alla fall. Och det vet man aldrig. Det här kan, vet... Ja, man kan väl säga som svensk, om du läser det där, om inte dina tankar går till Estonia på något sätt i alla fall, så då är det fan ett udda, tycker jag. Men, ja. UD har genomfört ännu en evakuering från Afghanistan och men det är väl bara sådär. Vad är roligt för dem då. Ja, det är så. Vi får väl hoppas att de fick med sig allt som de skulle ha då. Det är gulligt att pilota på det alltså. Ja. Det måste jag säga. Ja. Ja. Jaha, och den kommer jag inte ihåg ens där. Vad var den då? Jo, det var ju Boris Johnson. Ja, just det, men den där var ju för jävla bra alltså. Boris förklarar nu alltså för sin egen befolkning att även om du är vaccinerad så kan du fortfarande bli smittad och du kan fortfarande sprida den vidare. Så därför är det nu dags att ta en booster. Booster Boris slår till så här. Han är för jävla bra där. Jag gillar det. Nej, men lite så. Och att han kan liksom hålla masken stenhårt när han står och bara kläcker ut. Nej, men han vet ju att han ska spela för att vinna. Ja, han gör det. Jag är inte säkert bara klar. Jag har fan ramlat ihop och bara börjat gåpskratta. Alltså, jag är fan inte klart av att säga så. Nej, faktiskt inte. Alltså, det där är bra spelat. Ja, det är jättebra. Ja, han kommer tillbaka och har gjort nya dumma roligheter. Alltså. Ja, en ekvadoriansk sprinter har tydligen blivit mördad eller hittats ihjälskjuten. Mm. Och han hade vissa problem med WADA och dopingkontrollen tydligen. Jada. Och vem vet, kanske det fanns gensaxar inblandade i det här på något vis. Ja. Det är inte helt omöjligt alltså. Man kan ju också säga så att var det så kan inte han berätta det nu i alla fall. Ja, nu kan han inte uttrycka. Vi får väl se helt enkelt vad framtiden har sitt sköte när det gäller de här sakerna. Alltså förr eller senare skulle man kunna tänka sig bara liksom rent hypotetiskt sådär. I ett sånt sammanhang så kan man ju tänka sig att man är med på ett sånt här statligt projekt då. Mm. Och håller på med det. Och så dokumenterar man de där grejerna. Mm. Ordentligt. Kan man faktiskt. Och sen efter ett tag då så säger man, nu är jag trött på det här för det här verkar helt sjukt. Alltså, jag är inte ett dugg övertygad om att det här kommer bli bra på lång sikt för mig. Mm. Så men jag tror jag återgår till lite mer klassisk doping och jag föreslår att ni ger fan i mig, helt enkelt. Mm. Så kommer vi överens om det så låter vi det här vara. Mm. Då kan man säga så, då har man gett dem en varm potatis. Det är så faktiskt, ja. Det skulle inte bli så bra. Nej, och förstår man inte det om man gör så. Och då kan man säga så här, den här bilden som är på honom i Omni. Där biter han på den här medaljen. Normalt sett, man tänker sig den bilden och så där, när någon biter på en medalj så är det då för att testa om den här medaljen inte är gjord av målat bly. Då. Mm. Det brukar ju vara det vanliga. Sådär. Ja, det där äktighetstester, den ska inte vara fast eller falsk. Alltså. Sådär. Och vi undrar som sagt vad kunde han berätta, men jag tror vi får höra det. För de skulle inte slå upp det här så här mycket annars. Jaha. Specialförbanden övar på Gotland som vanligt. Ja, som vanligt. Ja. Alla har väl hört nu att det är massa specialförband från Amerika och hej. Man hör aldrig något om att de åker därifrån. Nej, men precis. Alltså, de verkar bara komma dit hela tiden. Det kommer dit små gröna män lite här och var. Och dyrbar natur är de också. Det kostar massor med stora de här förbanden alltså. För att utbilda hemvärnet på Gotland. Ja, men eller hur? Ja, det är skitbra. Ja, det låter fullt rimligt. Ja, visst. Och amerikanerna är ju då liksom... angelägna här, det är ju trevligt alltså. Och det här sker ju också då samtidigt som svenska försvaret nu höll på då, de håller fortfarande på va? Ja, det gör de. Det var ju Gotland och Halmstad. Ja, de övar runt här helt enkelt för att det ska bli lugn och ro här i den här delen av världen. Just det, så kan man faktiskt säga. Ja, precis. Jaha, sen börjar det bli riktigt, oj. Erdogan tar tag i saker och ting. Ja, eller hur? Ja. Det gör han ju. Ja, och han... Han blev uppbjuden till dans och han valde att föra helt enkelt. Ja, men det var väl så. Ja. Jag har beordrat vår utrikesminister att förklara de här 10 ambassadörerna som persona non grata så snart som möjligt, säger Erdogan i ett uttalande. Vi noterar medieuppgifterna, men vi har inte fått någon information från turkiska myndigheter, meddelade svenska UD då. Sveriges ambassadör i Turkiet sedan 1 december 20, lirare som heter Staffan Härström då. Och ja, det säger vad det säger om honom då naturligtvis.
Det skulle inte vara så annars. Skulle det inte vara så, så skulle inte Erdogan göra som han gör. Va? Han har också någon idé om det här med inre angelägenheter. Nämligen. Det har han nog. Ja. Och det framgår också dessutom. Mm. Och ja, det är... Ja, tanken att göra det här tillsammans med alla andra länder då, och det här gäller då en fängslad aktivist då som heter Kavala. Och då tycker alla de här att Erdogan borde ju backa undan, det har de ju alltid gjort förr liksom. Men då skriver de sig dömt, tanken med att göra detta tillsammans var att ta skydd i gemenskapen. Det är väl bara ett annat sätt att säga att vi är många mot en, så vi tänkte vi skulle klara av att ta. Ja, ja, ja visst. Det var de så här. Mm. Och då står de samtidigt så här, men Erdogan drar sig ändå inte för att svara så här aggressivt. Nej. Varför skulle han göra det? Han blev ju attackerad. Ja. Ja. Det är ju liksom ingen snack. Ja, vadå? Ja, men som sagt, lite kontextuell förståelse är aldrig fel i de här sammanhangen. Sen kan man väl säga att det var nog planerat att det skulle bli så. Det var det dessutom. Det är ju liksom, det men ändå, men här, just hur de uttrycker det sådär, liksom de skriver den här skydd i sällskap. Men det är fan många mot en fega jävla. Ja. Norskan Ann Hagen kommer upp igen här. I dessa energikristider. Fantastiskt alltså. Nu har det dykt upp en ID-handling här. Och så här plötsligt. Efter så här många år. Man skulle kunna säga, det här känns som att det var det säkert innan det kommit på sig ganska länge. Absolut, absolut. Mm. Ja, det gör ju det. Det gör ju det. Och den här liran här är alltså inblandad i det norska kraftnätet. Han är en av de större där. Och han har alltså många anläggningar som är kopplade till det svenska kraftnätet. Så har jag förstått. Och på så vis så kommunicerar de här då för att den här effektuttaget och att lasten i nätet inte ska bli för asymmetrisk. Ja. Så det blir överbelastning. Man balans, på skiten, precis. Helt enkelt. Ja, liksom. Och det där är ju lite intressant i de här tiderna, får man väl säga. Mm, det får faktiskt man absolut göra. Ja. Och som sagt, hon behöver inte vara så där våldsamt försvunnen eller våldsamt död heller. Behöver hon inte vara. Det vet vi ingenting om ännu. Konflikt om rymdsten blir en fråga för domstol. Det handlar om en 14 kilo tung rymdsten som har hittats i Enköpings kommun. Och ja, det här med ägande liksom. Mm, det är ju där det hamnar. När börjar man äga den då? Så fort den landar på marken då. Jaha. Mm, om du äger marken. Ja. Men då är det, men ja visst, det kommer ju där liksom så, det är ju som idag liksom, bara för att du äger en tomt eller någon, så kan ju komma dit folk och gräva på din mark ändå, för du äger bara så långt ner och inte hela vägen. Det där med ägande måste funderas på. Ja, precis. Helt alltså enkelt, va? Mm. Det, och äga och kontrollera är inte samma sak och, nej, det är det inte. Nej. Och man ska inte heller glömma ägandets förbannelse. Ju mer du äger, desto mindre tid har du att leva. Mm. Det är också helt jävla garanterat. Ja. Saker och ting ska ta som hand, liksom. Det ska och ska. Men... Ja, det där är ju som det är, helt enkelt. Mm. Analyser kommer då börja drälla in. Och man säger då så här, risken är överhängande för att ord kommer gå före handlingen nu en gång då. Och Sky News Amy Borrett skriver att frågan om finansiering kommer att bli en av de hetaste frågorna i det här infamösa, ska vi säga. Men, ja, tidigare famösa i alla fall, numera infamösa. Lilla mötet i Glasgow. Då. Och det är ju lite speciellt. Nu är man alltså jätterädda för att det här ska bli en veritabel opinionsbildning katastrof. Och det kan man väl säga. Det får vi hoppas att det inte blir då. Nej, eller hur? Eller hur? Precis, alltså. Exakt. Jaha. Det vore ju tråkigt. Naturligtvis. Brittisk forskare, han rädd att det blir ett ny lockdown också. Och ja, kanske blir det så att Glasgow tappar agendan och fortsatt dans runt granen då, och några nya gamla kulor med regnbågsfärger kvar och som vissa skyddar då, andra har en bit kvar i det här sammanhanget naturligtvis, och de har ingen blå färg i burken, har vi ju sett då. Det var ju någon färgfirma där som hade problem med det där, och ja, EU har blindtarmsbesvär och alla tech-akuter stänger dörren ifall det är en pandemi, helt enkelt. Det är lite åtskruvat här och var, och ja, vad ska vi säga? Det... I Sverige, man kan säga att det finns ingen blåfärg kvar, så är det bara Sverige gult kvar. Det är ju inte chicken color. Så det kan ju vara då, ja, precis. Alltså. Vi får se. Ja. Jaha, Norge står fast vid kravet.
Vi fortsätter att uppmana att den här kavalan där ska friges. Jo, Norge står fast. Med en rätt så att säga stirrig blick skulle man kunna säga. Det kan man faktiskt säga. Ja, de ser inte helt övertygande ut. De ser smått desperat och livrädd ut. Ja, men lite grann. Men det kan vi ro med på mig än något annat. Ja, den skumma belysningen vi har satt oss till med idag. Då ser ut lite som monster. Ja, vi ska ha sån monster-look. Monster! Ja, eller? Ja. Ja. Jaha, Vita huset sköt upp det offentliggörandet av hemligstämplade dokument gällande mordet på president John F. Kennedy i Dallas 63. Och den tidigare presidenten Donald Trump släppte 2018 tusentals dokument om mordet, men en del material har fortsatt sekretess på sig på grund av säkerhetsskäl. Enligt Vita huset krävs det på grund av pandemin mer tid för att gå igenom de motstående dokumenten och innan dessa kan släppas till allmänheten. Och enligt lag ska allt material släppas för att allmänheten ska vara fullt informerad om mordet. Och är det någon som ska släppa det där? Med de så att säga efterkommande konsekvenserna då, så att säga. Mm. Som, ja, som den här ledning, fortsatta sekretessen på grund av säkerhetsskäl. Är det någon som ska ta en smäll för den här, de här säkerhetsskälen? Så är det inte Trump. Så, nej, men det blir väl inte han. Ja, men så, det är någon annan som har tänkt här. Alltså. Det verkar så. Det är någon fiffig lirare som har planerat det här, ser det ut som. Det kan vara fel. Ja, det kan vara fel. Men ja, det kan också vara rätt. Ja, det kan det också vara, precis. Ja. Jaha, Colombias mest jagade knarkbaron har gripits då han kommer sedermera meddelas att han ska utlämnas till USA. Och som sagt, det är inga knarkbaroner som existerar överhuvudtaget utan stöd av en underrättelsetjänst eller ett par stycken då. Och det stod faktiskt en intressant mening där i den här artikeln där faktiskt pressen. Det stod att den här knarkbaronen, och vad fan heter, han hade ingen telefon. Det gjorde han väldigt klart i artikeln. Han hade inte ens någon telefon. Vilken rackare alltså. Ja, han gömde sig i djungeln utan telefon. Oj då. Men de hittade han ändå. Ja, det var värst. De kan, när de vill. Ser man, det ser man. Ja, ja, det ser man, det ser man. Ja. Du, Belarus tidigare kulturminister sedermera avpoliterad av Lukashenko uttrycker sig så här: Lukashenko är Putins nyttiga idiot. Jaha. Ja, vad ska vi säga? Vems nyttiga idiot är han då? Är det västländsk demokrati? Jag vet inte hur det där är. Det är uppenbarligen inte Lukashenko eller Putins nyttiga idiot. Han måste vara någon annans nyttiga. Eller han är smartast i hela världen, menar han. Eller vad fan menar han? Förra årets omstridda valresultat har skapat dåliga relationer med EU. Det har i sin tur tvingat Belarus till en tätare relation med Lukashenko, med tätare relation med Ryssland och Vladimir Putin. Det var något som Latushko heter. Latushko menar att Lukashenko helst hade sluppit. Ja, de har aldrig varit vänner. Putin använder Lukashenko som en nyttig idiot. Han vill ha kontroll över Belarus för att få inflytande över grannländerna och hela regionen, påstår den här liran då. Och, ja, man undrar om Latushko eller vad fan han nu heter vet vilket telefonbolag de har i Belarus. Nej, det tror jag inte. Nej, det kan vara. Det spelar väl ingen roll alltså. Nej, det är inte det. Nej, det tror jag heller alltså. Och det är en, ja, det är en svada som inte liknar någonting. Det är så jävla mycket galva. Det är nästan som man skulle kunna tro att det var Wolfgang Hansson och Anders Lindberg som hade författat det där. Tillsammans liksom, precis. Ja. Ja, och det är ju kanske inte så smickrande kan man tycka. Nej. Men ändå då. Jaha, och Ron Paul, han gör lite blyga försök med det här. Han ger inte upp. Nej, det här med att skapa många triljoner nya dollar då ur ingenting då, så har man då satt i rörelse en economic disaster. Nu är det ju faktiskt inte egentligen så, utan det problemet är ju att systemet är i sig själv alltså, med det här alltså betalningsmedlet som har ett då, ja, värde då, värdet på det här, det är räntebelastad skuld då. Och den här kontrolleras av enskild part, det är där liksom det ligger i själva problematiken va? Men man får ta det i, så att säga, man delar. Får ta det i delar och grejen är väl också, har man koll på det liksom och träffar dem på och bara prata, är jag helt säker på att han då fattar är med han på banan, ja, alltså, ja, men visst, också, han gör som han gör, han gör, men det går alltså, det måste vara en optik som är, det måste vara
en tugga av elefanten i taget. Faktiskt. Inte hela elefanten. Och den får inte vara för stor, den tuggan heller. Du, hur ska det här bli då för Expo nu? Som finansierats av Soros. Vad ska SKM de säga? SKM, precis. Ja, alltså. US Rabbi. Alltså att kritisera George Soros för att vara en radikal vänsterfinansiär är inte antisemitisk. Vad ska Kent... Jag vet inte vad alla dessa jävla dårar ska ta sig till nu om det inte är antisemitiskt att kritisera Soros. Kent Werner liksom, vad kommer han in i det här? Ja, fick han bestämma sig inte alls troligtvis. Troligtvis, men ja, jag tror inte han bestämmer helt och hållet. Nej, det tror inte jag heller. Om ett annat så måste det ju samma för Kent Werner som för oss alla andra. Han måste också bli inne på spänn för att sätta mat på bordet. Ja, ja, men så är det bara så. Precis. Och sen är vi framme vid den här exekutivorden igen då och hur det här har sjösats och har för, alltså, utvecklats under resans gång också. För det var väl kanske inte lämpligt att sälja ut allt det här på en gång heller. För då hade man förklarat lite för tydligt, tror jag, att man faktiskt hade förstått vad det var som hände. Det hade blivit. Och dessutom att man nu hade planlagt det här, så att säga, motåtgärdsvis. Och de här leverans... problemen eller leveranskedjeproblemen ska jag säga. De är ju faktiskt tillkomna av en anledning. Ja. Och det har med de här exekutivorderna att göra också. Och de kan inte Joe Biden göra någonting åt faktiskt. Det är nog faktiskt troligtvis. För då är det då så att det är ett sånt nationellt krisläge då. Så länge pandemin är kvar så kan han inte släppa på de här leveranserna. Och hela världens leveranskedjor blir drabbade av det här. Och till det ska läggas då att det finns något som heter PEOD. Just det. Presidential Emergency, någonting och så. Och de är ju så hemliga så de är legendariska nästan. Men det står lite på dem ute på nätet om man kollar upp det och ser vad det är för något och sådär. Och ja... Det är ju som Trump sa själv, det står till och med i Wikipedia-artikeln, liksom, jag har powers som folk inte ens vet om. Ja, precis. Dieselpriser riskerar att slå ut åkeriföretag, tycker man, ifrån en åkeritidning här. Alltså. Och då blir det inte mer levererat, va? Då blir det mindre levererat. Det är en lätt slutsats att dra, faktiskt. Det är liksom... Sådär, det verkar stacklat på det här var. Kan man faktiskt säga, ja. Och det måste vara det igen när folk, menar, om det nu är så jävla illa att folk inte tänker ta tag i saker och ting för att det drabbar dem själva, men då får man fan se till att det drabbar tillräckligt många för att tillräckligt många ska ta tag i saker och ting. Och bara göra något annat än det de har gjort innan, för det var ju tydligen inte bra, för det var lätt att se. Det är hit, ja, precis. Ja. Ingen annanstans. Det här är ju liksom fan inte kärnfysik. Nej, det kan man inte säga. Det måste spelas ut så här eftersom folk är så jävla tröga. Ja. Ovilja att ändra sig helt enkelt. Och den här Evergrande-krisen då, den sprider sig och det finns ett antal sådana här fastighetsutvecklare då som är i närmast konkurstillstånd eller skakar betänkligt och de har alltid roliga namn också. Ja, min favorit är ju Fantasia. Alltså. Ja, det är ganska bra. Men, alltså, Evergrande stor för alltid liksom. Evergrande också, absolut. Det är inte så pjåkigt alltså. Nej. Och det här drabbar naturligtvis de här högt. Du, skogsbolaget SCA, de har naturligtvis som i år, som alla andra år, alldeles för höga betesskador. Ja, de säljer ju nämligen pappersmaterial, virke alltså. Mm. Sådär, och det är ju som det. Mm. Det är verkligen. Ja. Och ja, man får väl anta att det är en del tesakt i... Det får man faktiskt anta, ja. Det kan vi... faktiskt avslöja att det är. Så är, måste det vara. Så måste det vara. Ja, man kan väl säga, läser man den artikeln och håller med den här jävla yran, ja, men då gör man ju det. Då är det ju så då. Ja, ja, precis. Men naturen är ju av den beskaffenheten att den kan inte exploateras hur mycket som helst, hur länge som helst. Nej, det kan den inte. Den är också av den beskaffenheten att den klarar sig fan så mycket bättre utan oss än vi klarar oss utan den. Ja. Det ska man också ha riktigt klart för sig. Och så är vi framme vid den här schismen i... Schibsted alltså. Ja, och då såg vi den komma på någon del av en sekund då värde PM gick ut som han gjorde då, och precis som vi svarat, det var en massa som har hört av sig om det här då. Så frågade sig detta en stacklad teater, och
Och vad det då är för någonting som ska fällas i den här stacklade teatern, det tror det ingen behöver tvivla på längre då. Och de möjliga utvecklingsriktningarna, de är ju lite olika och tja, det är väl allt från monopol och karteller till rasbiologiska historiska betraktelser, ja, skulle man kunna säga. Ja, det är inte mycket som inte inryms, en hel del spionverksamhet får man naturligtvis in om man vill också. Mm. Och ja, DI:s politiska redaktör PM Nils, bara det är en politisk redaktör på den opolitiska tidningen. Ja, PM Nilsson skriver idag i sin ledare, det var igår han skrev det för övrigt, att en framgångsfaktor för svensk industri i allmänhet och Investor i synnerhet är att meritokratin har fått avgöra vem som är bäst lämpad för ett jobb. När Investor nu har inrättat en mångfalds- och inkluderingsgrupp beskriver PM Nilsson det som att Investor bestämt sig för att börja fråga sina anställda om blivande anställda om deras börd. Investor reagerar med stor förvåning inom situationstecken och uppger att det inte stämmer. Och att fotografera på fokusera på eller efterforska börd i samband med rekryteringen är helt främmande för oss, skriver bolaget i en kommentar på sin hemsida. Och där får man väl faktiskt ge PM lite rätt, tycker jag. Om nu ett företag sätter upp liksom kriterier för att det måste vara kvinnor eller bögar eller whatever då, men då måste du väl ta reda på om de är det eller inte också. Nej, det är klart man måste. Och det som är fult av PM, det står ju faktiskt att man måste driva det här med vinst. Mm. Det här är ingen jävla socialinrättning. Nej, liksom. Ingen, jag fattar inte vad han håller på. Alltså, varför ska man låtsas att det är det? Det är ju inte det. Det är vinstmaximering som gäller. Ja. Det finns inget annat. Mm. Vad är det för? Det är liksom bara trams. En PM missar det kanske. Kanske. Jag vet inte. Eller som sagt, så kan det vara stacklat. Och ja, enligt PM Nilsson har Investors nya grupp i bästa fall inte så mycket och att en klok chef ser till att inte diskriminera i rekryteringen och upprätthålla en öppen och tolerant kultur på arbetsplatsen. Men då skriver man så här också. Men det är lätt hänt att även kloka chefer tar centrala företagsdokument på allvar, upprättar handlingsplaner och gör som den yttersta ledningen säger. Alla vill vara duktiga, till och med kloka chefer på Investor, skriver han. Alla lyder order. Ja. Ja, för då är de ansvarsbefriade. Som sagt, det som då händer i Investorsfären, det vill säga i företag som Atlas Copco, ABB, AstraZeneca, SCB, Epiroc, Ericsson, Nasdaq, Husqvarna, Saab, Electrolux, är att cheferna börjar kartlägga de anställdas könsidentitet, etnicitet, religion, handikapp, sexuella läggning. Annars vet man ju inte om man har en balans vad gäller mångfaldsvariablerna. Och, Ja, visst. Så. Det måste nästan vara så att det är någon som har sagt till de här lökarna i då Investor och dessutom PM Nilsson. Va? Mm. Mm. Det som är mest intressant med det stycket, tycker jag, måste han räkna upp så många företag? Ja, men lite grann va? Men det gjorde han. Han gjorde det, ja. Ja, det kanske inte. Ja, nej, men det där är ju det där är ju som det är alltså. Och då men, blir det som det blir, förstår ni. Igen, som sagt, var som inte alls så länge sedan då som PM Nilsson skrev då att de var ju stillsamt patriotiskt ägande av Saab. De tänkte för nu är det något annat. Nu låter det som något helt annat. Mm. Det svänger fort i hockey. Det svänger fort i hockey, ja. På Dagens Industri kan det svänga ännu fortare. Ja, Bank of America, Mary Lynch där, War Stallion, alltså krigshingsten, stridshingsten. Ja, han tror att både Ericsson och Nokia kommer, eller de tror att bankerna alltså, kommer att underprestera då 5G-cykel mognar och marginalerna toppar, eller kanske snarare har toppat ut då. De båda bolagen bedömt möta högre konkurrens har begränsat potential för multi-expansion. Multipelexpansion heter det. Och att bolagens vinstkronor ska värderas högre enligt storbankens analys som studeras av nyhetstjänsten PLX. Alltså. Och ja, de rekommenderar att det är sälj på Ericsson och Nokia nu. Det verkar vara som det är. Helt enkelt. Det verkar faktiskt, inte så bra. Faktiskt. Och i det sammanhanget så skrattar vi lite och skriver bara så här. Ja, det var lite så där lömskt. Det var lite fniss när du la upp den i toppen. Jo, förstår ni. Och av oss två här som sitter och skroderar nu så är det då
inte kanske just i de här kryptogama och fanerogama sammanhangen, alltså med blomster och blad och sådär. Nej, alltså men vi... när det gäller fåglarna, då är ju liksom Conny, han är outstanding. Fåglarna är okej, botaniken är jag lite sämre på sådär faktiskt. Ja, men jag, är inte men jag vet i alla fall att nipsittan är en mycket ovanlig och bildskön blomma som kan förgylla en vårdutflykt. Och det uttalandet i sig, det är någonting som är så starkt. Så det kan ifrågasätta hela, så att säga, byggsektorn i Sverige. Nej, och dessutom va? Den övervägande delen av gruvnäringen. Yep. Det är ju inte så dåligt. Liten blomma skälper ofta stort glas. Ja, tyvärr i alla fall, men ändå. Men, men just, jag tycker framförallt, alltså, det här är viktigt. Alltså. Nipsippan är en mycket ovanlig och bildskön blomma. Det skulle nästan vara att komma till. Så det blir liksom eftertryck på den här bisatsen då, som kan förgylla en vårutflykt. Ja. Nej, men vi får ta en sväng på vårdkanten där ute på gatan kanske och kika in den. Nej, det måste vara en fantastisk blomma. Helt och andra sidan, alltså, det förekom uppgifter om att den växer vilt uppe i Skellefteå också faktiskt. Jaha. Jag vet inte om det stämmer inte, men... Ja, det vore ju just typiskt. Ja. Vem vet? Ja, vi vet ju inte som sagt. Det är allt vanligare att regeringar ber Google att radera innehåll i däremot. Någonting som sker hit och dit. Men dock inte alla. Alltså, det här är ju lite märkligt alltså. Och Google har publicerat sin återkommande rapport. Content Removal Transparency Report. Första halvåret 21. Och där framgår då att det har blivit vanligt att regeringar ber Google plocka bort innehåll. Och det rapporterar Computer Sweden då. Och när Google-chefen David Graff poängterar att förfrågningarna inte enbart kommer från förtryckarregimer. Jag tänkte, vad hade det ju varit från Sverige då? Men det var inte förbrytarregimer, det var förtryckarregimer. Förlåt. Ja, men Sverige är ju ingen förtryckare. De skulle aldrig förtrycka. Nej, aldrig skulle inte falla in. Vilket alltså är lätt att tro att det skulle kunna vara. Men utan att alla möjliga länder begär att innehåll ska raderas. De flesta önskemålen kommer från Ryssland, Indien, Sydkorea, Turkiet, Pakistan, Brasilien, USA, Australien, Vietnam och Indonesien. En sak som alla de här i vart fall har gemensamt är att de har telekominfrastruktur inom sina länder som har ett visst givet märke. Så kan man säga. Så är det. Jaha, Anna Dahlberg, medierna borde akta sig för att leka domstolar, och det kan man ju tycka, det är väl vad medier alltid gör. Att hon när hon sitter i glåshus. Ja, kanske. Inte bara det, utan det är väl så här som... Det är en bra artikel. Så en här Grimefjord skriver i det här, att det borde väl, torde väl vara en väsentlig del av arbetsbeskrivningen vad det gäller opinionsbildningen. Så fanns man annars. Ja. Då är det väl så liksom. Ja, absolut. Och det är ju helt givet. Så är det ju, faktiskt. Faktiskt. Jaha, vad Hans Rosling lärde mig om folkhälsa och pandemin, säger en donna som hette Gates tidigare då. Melinda i ytterligare namn då. Melinda Gates, min sin gamle vän Hans Rosling, eller Rosling. Mm. Ja. Och han kan vi väl i bästa fall säga... kan uppfattas som en nyttig idiot. I bästa fall, absolut. Det var väl ungefär så när han var i farten. Han är ju död nu sedan år tillbaka. Men när han var i farten så är det liksom... Jag var aldrig riktigt imponerad, det måste jag erkänna. Nej, det var inte jag heller. Men det kan ju bero på att han inte förstod riktigt. Ja, det var inte så illa med Agnes, som med Agnes Wold, men det var ungefär samma smak i munnen. Ja, visst, det var det smakade aldrig gott. Nej, det gjorde inte det, nej. Precis. Och det alltså eftersmaken är inte bättre när Melinda Gates går ut och lovprisar honom. Det gör ingenting bättre, nej faktiskt. Det är inte den man vill ha och lovprisa. Nej, då får hon faktiskt visa upp något annat innan dess. Ja, men så. Ja. Sudans minister är gripna i statskupp, militärstorma statligt mediehus. Sudan. Lundin, ja. Det finns en annan krigsförbrytelse som utreds fortfarande. Va? Sydsudan är väl världens yngsta land, tror jag. Mest nyskapande alltså. Ja. Och vilka som har hållit på där, det tror jag faktiskt vi behöver inte. Jag tror de flesta känner till Lundin och Carl Bildt. Vi vet Lundin har varit där. Vi vet att de har telekomföretag. Ja. Vi misstänker att ABB är där. Och vi har inte kollat om Atlas Copco är det, men ja. Gör det den som vill. Ja, precis.
Och ett litet brott i trendriktningen är väl att Skype börjar fungera med webbläsaren Firefox. Det är väl ungefär lite grann som att då, om det var det Schibsted där som hade bytt sin program. Det börjar hända saker i medievärlden. Ja, men liksom, precis. Så det, programvaruleveransföretagen, alltså de, ja. Och det händer någonting här samtidigt hela tiden. Ja, för, och det här händer ju också då nu när Trump då gick ut och presenterade sin grej som blackare. Det hade vi ju förra mysset. Visst. Nu kommer det här liksom. Alltså. Ja. Ja, och då kommer vi in på den här då. Med, ja. Är vindkraftverken lagliga? Ja, det där är ju någonting som inte riktigt harmonierar då, skulle vi kunna säga, med lagstiftningen. Och det är värt att minnas det här nu. Och de här vindkraftverken är ju borealiska liksom. De är borealiska, ja, det kan man säga. Det är ju det alltså. Ja. Och många av dem tydligen tillverkade inne i Kina och körs dit. Det kommer mer om vindkraft. Men det där är värt att minnas nu faktiskt. Jaha. Ja, det där är värt att minnas, för det ska glömmas bort för det lider. Ja. Det är som det är. Och sen har vi då en gammal skolkamrat med faktiskt, Maria Olofsson, som har något som heter Olofssons bil efter sin pappa. Och ja, som sagt, allting går igen i tidens grum som mögel, drog jag till med just anspelning på det då. Och ja, en bilhandlare är en bilhandlare, va? Tror jag. Och hennes firma satsade miljoner på laddstolpar och väntat på el i 3 år. Jag vet inte om jag tror att det ska gnölas in i helvete därifrån. Kanske klädsam tystnad skulle kanske vara snyggare. Ja. Men man tar vad man har, så här, och tog av sig kjolen. Men, så det får bli som det blir, va? Helt enkelt. Och ja, det är ju som det är. Mm. Ja, och det här med elbilar är vad det är. Mm. Och det kommer att bli vad det ska bli. Mm. Också, så är det. Jaha, debattförslag om vaccinationsbevis strider mot grundlagen i dagens juridik. Och det är ju ett antal jurister som uttalas om det här. Mm. Och som sagt, det är mycket optikskapande här nu. Folk måste tänka till, måste förstå. Måste förstå det här med vindkraften. Måste förstå det här med vilket rättsligt stöd har egentligen en myndighet för att göra någonting. Kan en polis säga så här, nu ska jag komma och säga så här, ställ upp det där mot vägen för jag ska avrätta er. Det är mitt för jag har en pistol. Nej, jag har ett papper här på det. Ja, visst. Så det är kvarterspolischefen som har skrivit under det alltså. Och bestämt att ni ska avrättas. Mm. Sådär. Hur mycket giltighet behöver man här? Och vilka grunder ska föreligga? Och hur ska man förhålla sig till det här överhuvudtaget? Mm. Egentligen. Och det här måste faktiskt folk vakna upp till. Ja. Det går liksom inte att bara sitta och tycka en massa skit om fotbollslag och ishockeylag. Och nej, och sen släppa det som faktiskt påverkar ens liv. Ja, som faktiskt styr ens liv ordentligt. Mm. Och det är nog bra att tänka på. Och också bra att tänka på att Sverige utökade bilaterala utvecklingssamarbete med 400 miljoner kronor i december 2019 till Sudan där då. Och tillskottet syftar till att specifikt stödja de demokratiska reformerna fram till 2022. Och det verkar ju vara ett framgångsprojekt. Ja, men så på just en militärkupp, alltså. Det verkar ha fått en schysst utdelning. Ja, eller hur? De gick väl inte i kick eller sådär, betalades tillbaka till sida tjänstemän. Nej, det är typiskt där att tro något sånt liksom, än att folk nej. Jaha, 3 gånger fler vindkraftverk kan bli verklighet 2040. Och det verkar ju fantastiskt alltså. Vi måste alltså öka ytan då, så det får inte plats här i landet, så Sverige måste liksom växa då på något vis. Och det verkar ju jättebra faktiskt för att göra de här. Och man kan väl nästan misstänka att nu är det någon form av optiskt effektsökeri här, va? På stor skala. För börjar man inte fatta nu att det är något helt jävla skevt med det här? Att vi ska behöva vindsnurrar överallt. Så man skriver då i den artikeln att det kommer ju stå det ska stå så mycket vindsnurrar så man kan inte vara på en enda plats i landet utan att se en vindsnurra. Då är inte jag säker på att det är liksom helt seriöst skrivet här. Nej.
Det är snudd på man tror att de vill väcka folk nu faktiskt. Ja, eller så får man bara fundera på liksom att ja, vad fan, har de kommit på något sätt att driva fram jordens framfart genom rymden snabbare på något sätt? Eller vad är det de ska ha det till? Eller? Ja, jag vet inte. Det Nej, men hur som helst, atmosfären ja, runt. När de skriver i alla fall att du kommer inte kunna finnas någonstans i landet utan att se en sån jävla propeller, då får man faktiskt utgå från att alla inte jublar när de läser det. Nej, till och med en sverigedemokrat förstår att man inte bör vaccinera sig med avseende på Björn Söder. Precis alltså. Ja, vi kommer dit med. Precis. Mm. Men DN då har då slagit ett slag för att vi måste förbereda oss på ekonomiska kriser av ett helt nytt slag. Och där har man kommit fram då det här med... Kan jag hålla med om? Det är inget vidare det här läget alltså. Nej, det verkar det verkar dåligt helt enkelt. Ja, det kan man säga. Och då här är ju liksom en finanskris då när det handlar om det valutafinansiella systemet. Således lite hårdraget en kris i världen. Av balansräkningar och ettor och nollor då, så att tillgångsmassan havererar helt enkelt då, så där. Och ja, det betyder inte att sådana kriser inte är allvarliga, men det är värt att komma ihåg det här alltså. Det är inte ett enda hus som rasar alltså. inte ett enda träd rasar heller. Nej. Utan det här är ju så att det system som gör att befolkningarna kan exploateras till förmån för ett allt mindre fåtal på bekostnad av allt fler människor. Det är ju det, va? Det är ju det systemet som inte håller ihop det här längre. Mm. Och ja, det här är ju någonting som den här krisen som världen står inför idag, där USA verkar vara överlägset värst drabbat, vilket egentligen inte är sant, för det är i Sverige nog värre faktiskt, har dock att göra med den fysiska ekonomin, nämligen en varukedja som vi vant oss med i västvärlden, där päron kan odlas i Sydamerika, skeppas till Vietnam för att paketeras, sedan hamna på en butikshylla i Stockholm eller New York. Och ja, de är beroende av en princip som heter just in time då. Och det här är någonting som innebär att man håller inte med lager och såna här grejer. Och möjligtvis är det här någonting som skapar, eller man har skapat då för att kunna upprätthålla den här konsumtionstillväxten då hela tiden. Och det är ju naturligtvis inte genom konsumtion man skapar välstånd. Det är genom produktion man skapar välstånd. Man skapar någonting alltså. Ja. Man kan även säga att liksom ingen producerar någonting, så det är jävligt svårt att konsumera någonting. Så är det också. Men det måste börja på rätt ställe i det här. Jaha, det riktigt farliga är att ingen egentligen vet när denna kris i den materiella ekonomin kommer att vara över. Och givet hur krisen uppstått är nog kanske den enda lösningen på den att helt enkelt göra världsekonomin mindre global och mer lokal. Ett geni alltså. Ja, men det är i alla fall bra och vackert att det står i DN nu. Allt tyder således på att världen i början av 2030-talet kan komma att se ganska annorlunda ut än den vi har vant oss vid. Och det ska väl vi i så fall vara väldigt tacksamma för. Inte nödvändigtvis, men frågan är ju, kan det bli mycket sämre än det är nu liksom? Va? Så, och kan det inte det, ja, men då ska vi vara tacksamma för om det ändras. Och vad ska vi säga, att Björn Söder då är uppenbarligen inte bara lite fel på bollen när det gäller med förståelse för vad pengar är och vad det här egentligen för med sig. Han är ingen stor större förståelse för det vi just pratade om. Men just det här kan jag tänka mig att han faktiskt förstår ändå, att det där är kanske lite jävla korkat av han. Det här med covid och dietin. Ja, just det. Och på tal om det så säger alltså Björn Söder så här, om vi ska tro på att det här är äkta, men det spelar ingen roll. För den själva förtalsprylen kommer alldeles strax efter, och den kommer han inte åt. För han, det är ju ingen som säger att han snackar skit eller så. Vi bara, ja, det här med Orham och hans förståelse för pengar och såna här grejer, det är ju liksom... Den kan ju alla se på YouTube, så det är inte mer med det. Han tror ju inte liksom att mängden betalningsmedel spelar en roll för den ekonomiska aktiviteten. Alla om penningmängden krymter så ser han inga problem med det. Det uttrycker han väldigt klart och tydligt i det där klippet. Liksom. Det hur som helst. Björn säger så här nu. Idioter är de som inte tar vaccin och därmed låter pandemin fortgå. Vi hade varit klara med den om alla hade tagit vaccin. Nu tvingas även vaccinerade ta fler sprutor tack vare det som vägrar. Tack för det. Välbekomme Björn. Välbekomme Björn, säger vi då. Och som sagt...
Ja, det är klart att de alla hade fattat att allting är teater och optikskapande. Ja, det är ju en sak. Men nu gör inte alla det. Nej. Nu måste man ta det här i delar. Man kan inte stoppa in hela elefanten i käften på en gång. Då vi kan väl bara säga, alltså resonerar han så som han ger uttryck för det här, på fullt allvar alltså. Mm. Då är det bara beklaga honom. Mm. Faktiskt. Och det ligger väl ändå lite i faran riktning då, med tanke på den här famösa intervjun om pengar. Ja, vi får se. Ja, vi får se. Som sagt, och det här med energifrågan, den är rätt så tät om olika aspekter när det gäller vad som är vad. Va? Och, det är en intressant länk som du... Det handlar alltså om magnetism då. Mm. Och det här är ju någonting som är gammalt, alltså mycket gammalt, och man kan väl konstatera det att det har navigerats under lång tid och det har funnits stjärnbilder under lång tid och så vidare i de här sammanhangen. Sen är det kanske magnetism existerat. Sen är det kanske lite svårt det här med, om man inte förstår det här med strömriktningar och fältriktningar när det då gäller magnetism till exempel, och om man har strömriktningen i tummen, i tumriktningen så blir ditåt då, så blir fältriktningen i fingrarnas riktning så här. Och i 90 grader, alltså det här, sånt där, om man inte läst fysik så kan det vara lite svårt kanske, men i alla fall då så där, och det gör ju också att en del drar slutsatser om allt från platta jordar till jag vet inte vad, va? Det här är, det är lite som det är faktiskt, så. Ja, men det är helt klart på så vis att magnetism är någonting som vi kommer att stifta mer bekantskap med. I allmänhet. Ja, på ett mer medvetet sätt alltså. Så. Det är ju alltid lett med magnetism eller elektromagnetism och sådär. Men... Ja. Ja, det kommer nog utvecklas lite grann. Ja, så kan man säga. Och det här advokatskrået eller advokatyrdyrkarna där, de står inför omvälvningar faktiskt. Och befolkningens dom över de här människorna som har samverkat här med den här institutionaliserade korruptionen eller Stockholmsbyråkratin, den kommer ju bli vad den blir alltså. Och nu gnäller man ju då från polisens sida att advokater hjälper kriminella, men ja, det är ju så att de är inte kriminella för de är dömda som kriminella, så kan man ju säga också. Mm. Och med den typen av retorik som man håller sig med i den här polisrapporten så skulle man väl kunna säga att i ljuset av verkligheten när det väl kommer upp då vilka som har gjort vad, så kan man väl säga att då är det väl inte så många advokater som inte har hjälpt kriminella. Nej, men så... Mm. Och en och annan advokat kommer ju få svara för det, om man säger så. Ja, så. Absolut. Framförallt kommer de få svara för varför de inte har sagt någonting och gjort någonting. Och man kan väl säga så här, ja, det kommer nog inte bli bara högaktning överallt helt enkelt. Nej, inte riktigt. Och spänningen stiger angående batterifabriksverksamhet. Det och kan det, man då, ju då säga. Och det är tillbaka lite grann till magnetismen. Där, ja, precis. Det, ja, exakt. Det och, är fan mycket... Och uppgifter, ingen batterifabrik till Östersund går miste om 2500 jobb, P4 Jämtland då. Och möjligen är det väl som så här att det är kanske, när det gäller verkningsgrader och sådana här saker, så kan det ju vara så att det är en väldigt stor skillnad på den teknologi som faktiskt nu redan existerar, bara att egentligen hålls lite nerlåst eller inlåst i byrålådor här och var. Och därför har vi ju immaterialrätten. Ja, alltså jag vet ju, Elon Musk sa ju det någon gång, att det är inga problem med batterier här i år. Rent tekniskt problemet är att det finns massa patent som ligger och hindrar. Ja. Det... Så är det ju. Ja. Och man det är bara att konstatera, den här jävla immaterialrätten, den var aldrig skapad för att alla skulle ha det bra utav den. Det är, nej. Ja. Den var alltså, den är inte för allmän. Och spionligan skulle aldrig stjäla andras idéer ändå. Skulle aldrig falla dem in. Exakt. Precis. Ja, och vem vet, de här batterifabrikerna kanske inte blir ens. Det är mycket möjligt att de kanske inte ens blir, ja. Mm. Wow. Och sen så, och 2500 jobb, ja, men det spelar ingen roll. Folk behöver inga jobb, folk behöver pengar. För att få tag för så vi bygger samhälle. Mm. Det är inte jobb de behöver pengar, därför de går till ett jobb. För det är det enda sättet de får tag på det. Ja. Eller så blir de kriminella. Ja. Spelar på dopade hästar, ja, whatever. Liksom, men det är helt jävla bakvänt allting.
Alla ja, det kanske skulle vara så att alla måste ha ett jobb. Nej, du behöver pengar för samhället uppbyggt så att du måste ha tillgång till pengar. Fast det behöver man inte heller, det är bara en konsekvens. Mm. Man, du behöver födoämnesersättningen, du behöver värme och skydd. Mm. Det och, du behöver. Och för att få det så behöver du pengar. Jo, men det är en konsekvens av systemet. Ja, visst, vi har ett system absolut. Som skapar det som konsekvens. Ja. Och det är just det, liksom, fan, folk måste få ordning på den där kedjan. Liksom. Vilken ordning det ligger, vilken kommer. Va? Det är... Ja. Behöver inget jobb på det sättet. Beaktansvärt i upplysningstider, automatisk telefonväxel konstruerad av telekommissarie J. Persson Uddevalla. Det här är på världsutställningen då i Paris 1900. Mm. Och ja, på den vägen är det då. På den vägen är det, absolut. Det kan man komma ihåg lite i de här sammanhangen nu, tycker jag. Ja. Det börjar bli läge för det helt enkelt. Och Umeå Tedros, han stöds i sin fortsatta verksamhet inom WHO då. Och ja, han stöds av underlivsporslinsligan. Mm. Yeah. Det är ju lite bra kanske så här. Ja, fan, ja. Det är bra faktiskt. Och han har ju då kommunistpartikopplingar också för säkerhets skull, för amerikanska optiken då. Mm. Det är ju bra. Mm. Sådär. Jaha, och drottning Elisabeth den andra, hon missar kyrkobesöket igår. Mm. Ja, på grund av sjuksymptom. Ja, till och med en natt på sjukhus då. Men det var inget allvarligt så liksom. Sådär. Men, ja. Man kan väl säga att det bara drar ihop sig. Jag tror du skrev det, va? Jajamän, det drar ihop sig. Ja, det gör det. Ja. Men så. Du, Europa köper 95% av sitt magnesium från Kina. Det kan komma att ta slut på den industriella metallen som används för att förstärka aluminium i slutet av november. Vi kan hota miljontals jobb inom olika sektorer, från bilar och flyg till försvar och mycket mer enligt Blomberg. Och ja, som sagt, det här är bara veckor bort. Ja. Och här ser man ju då hur dumt det är liksom att ha en enda som producerar allt av det som någon behöver. Liksom. Ja. Hur kunde det bli på det sättet? Ja, eller också var det meningen för den som skulle kunna hålla prisbildningsmekanismen. Nej, det tror jag inte. Nej, men det är bra. Du tror inte, det skulle kunna vara så, men du tror inte det var så. Nej, ja, men det är precis. Ja. Och det finns inga substitut för magnesium i aluminiumplåt och billetproduktion. Mm. Han sa att om magnesiumtillförseln stannar kommer hela bilindustrin att stanna. Och det kan man ju säga, borde folk kanske tänka efter nu på. Mm. Det är jättemycket som kommer stanna här nu i så fall. Och vi får väl se. Den 11:e är det väl något sånt här datum som saker och ting ska kunna lätta på det möjligen. Men vi kommer garanterat att se en hel del saker innan dess. Hopp. Den här måndagen har gått. Det är ändå några veckor kvar sedan den 11:e. Ja, vi behöver liksom inte ta ut det i den ändan riktigt än. Alltså, det är, vi tar det dag för dag och försöker hänga med i det. Som... Ja, men så alltså. Och lågt pris och mindre makt för Geely lockade Alecta att teckna Volvo där, Cars. Och det här är ju då som sagt lite så att säga speciellt. När Volvo Cars namngav hörnstensinvesterarna i sin planerade börsnotering saknades Alecta, en av de största ägarna på Stockholmsbörsen. Nu är pensionsgästen dock med på det tåget igen här då. Och ja, men precis. Alltså, Volvo Cars är en intressant investering. Bolaget är väl positionerade i transformationen av bilsektorn och har höga ambitioner kring omställning och elektrifiering. Vi tror att det blir en god investering på lång sikt för Alectas kunder, säger Liselott Ledin, chef för aktieförvaltning på Alecta, i en kommentar till DI. Och avseende vad som fått Alecta att teckna sig vid aktier i Volvo Cars pekar Liselott Ledin bland annat på att huvudägaren Geely förra veckan gick med på att offra en del av sin makt i bolaget genom att stämpla om sina röststarka A-aktier i röstsvaga B-aktier. Omstämplingen av A-aktier till B-aktier var positiv. Det tillsammans med att priset hamnar i en lägre del av intervallet var en av flera orsaker till att besluta oss för att investera, säger då Liselott Ledin. Och ja, som sagt, det mest rimliga i de här sammanhangen, det är ju att de här bolagen som är så avgörande för den kritiska infrastrukturen i Sverige då kontrolleras av samhället. Det är ju så, för annars så blir vi ju där vi har hamnat ändå. Ja, det kommer ju bara bli så. Ja. Så det finns ju inte så mycket att be för. Vi har ju provat det andra och vi är där vi är. Så då får vi
testa det enda alternativet som återstår. Ja. Ett annat slaskmoment, höll jag på att säga, med riktigt jävla rasföretag då, som ja, det är ett monument över saker som aldrig har varit vad de har förespeglats vara då. Och det är ju SAS och de kämpar nu för att överleva, och frågan är ju liksom, hur viktigt är det där egentligen? Ja, det kan man faktiskt, det kan man faktiskt fråga sig. Ja. Hur viktigt är det, och för vem och varför då? Ja, precis. Så kan det, är bra fråga, det är en bra fråga att ställa. Alltså. Och på tal om dem då, som det är bra för då, det har varit bra för, alltså SEB slaktar Oncopeptides, eller Peptides riktkurs, och värderar bolaget till 26 miljoner spänn då. Och det här är ju någonting som är lite lustigt när man håller på det här viset. Och det där kan man ju följa och vara lite intresserad av. Det är ju ett sånt här enhörningsföretag det där också i princip. Då. Och, men vem vet vad det där tar vägen. Who knows? Ja, det där är översiktligt. Men grejen är när de flaggar upp det i media, så det är ju en signal om att man ska nog ha det liksom i, ja, att man har, ja, det, de där aktierna kan ju inte sjunka igen, så mycket kanske. Mer så där. Ja, och så det kan nog förmodligen bara gå till ett håll då, kan man säga. Sådär. Jaha, och då kommer något jävligt undligt här. Alltså. Nu har de varit och lyssnat på mys igen. Tysk ekonomi ser ut att tvärnita i SvD då. Ja. Och det är ju speciellt alltså. Ja, alltså det är speciellt när SvD tar ordet stagflation. Ja, precis. Ja. Stagflation är ett penningpolitiskt mardrömsscenario där ökad inflation sammanfaller med minskad tillväxt och ökad arbetslöshet, det vill säga den stagnations- eller deflationsbaserade stagnationen i realekonomin då, och den finansiella tillgångsprisinflationen i den finansiella ekonomin. Sammantaget är alltså, det blir stagflation. Man tar halva ordet från vad det är. Det roliga är liksom, för bara några år sedan så, om du nämnde ordet stagflation i Sverige, så fick du mer eller mindre svaret att det finns inte. Nej. Det har du hittat på. Ja. Och nu helt plötsligt så finns det svenska både, ja, visst, både skuldmättad och stagflation var uttryck som jag satt och hittade på själv med mitt hittepåspråk. Liksom. Sådär. Men det var ju riktigt kul ändå, alltså, faktiskt, måste man ju säga. Kan man inte få Serafimråden för det åtminstone? Jag ska fixa den till det här. Ja. Inga problem. Ja, det finns någon sån här Serafimer-uniform också. Det får du också, absolut. Ja, och en rolig hatt. Ja, Björn Söderham blir emellertid polisanmäld för förtal av Henrik Arnstad, ja, journalist och debattör. Och det där är väl lite kul sådär, för då, och därför vill jag upp den här också, för det här blir lite kul. Men för det, Björn Söder kan ju tycka att det är förtal då naturligtvis, att vi säger sådär om honom. Men vi gör ju faktiskt, säger ju inte det så det, och dessutom är det ju, han säger ju det Folkhälsomyndigheten säger också, så vi måste ju ta honom på orden. Ja, för nu blir han ju inte stämt för det här med vaccin. Nej, det var inte det, utan det var ju liksom... Ja, visst, det var ju, skulle ju skjuta, någon skulle skjuta någon i benen med en på pilbåge. Ja, eller ja, det var något sådär. Ja, bla, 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 bla. Ja, jag vet inte. På tal om vapen och såna här grejer, så säger då Polen nu att EU sätter en pistol mot vårt huvud då, gällande då det här med rättssystemet som vi pratade om tidigare. Det var ju det här med rättssystemet, alltså. Ja, och konstitutionen. Ja, och visst. Och det där är ju någonting kanske att... Det kanske, om man tittar på den här artikeln i DN då, där man säger så här, lösningen för ja, västvärlden eller världen i stort är kanske det här att man minskar lite ner på den här, de här globalistambitionerna att köra de här äpplena till ett packställe där och sen så kör de till fram och tillbaka några gånger så där, hit eller dit. Ja, men alltså jag har aldrig träffat en människa faktiskt som har tyckt att det där verkar vettigt, men liksom fånga räker där, skicka dem dit för skalning och sen skicka dem dit för paketering och så här, eller äpplen eller vad det här. Alltså. Och det, ja, vad fan, de flesta människor förstår ganska instinktivt bara att det är ju fan, om jag kan odla äpplen ute på gräsmatta. Varför ska jag köpa äpplen från Sydamerika då, liksom? Man kan ju fråga sig. Ja, och ja, så har vi det där med miljörörelser och sånt också för dem. Ja, de är ju beundransvärda. De är beundransvärda, ja. I alla negativa meningar som finns, alltså. Jaha, det finns en överhängande risk för att klimatmötet i Glasgow blir en riktig jävla flopp. Boris Johnson är väldigt oroad över det här. Alltså. Han oroar sig onödigt. Han är till och med kamma sig. Ja, så väl friserad har de faktiskt inte sett han. Ja, jag har inte varit mycket nordamvin och röfsat det. Skallen bara inte. Men jag tror inte han behöver oroa sig över det här klimattoppmötet i Glasgow. Det blir en braksuccé. Ja, absolut. I alla fall ur min synvinkel. Ja, det kan man ju säga också. Och faktiskt för hans. Jaha.
Och Facebooks vicechef för global affär Nick Clegg varnar nu bolagets anställda för fler negativa rubriker, avslöjar Axios. Och var redo på fler mörka rubriker den här veckan som kommer nu. Och det är, ja, det verkar lite halvsegt faktiskt för de här Facebook-anställda. Och ja, vem vet alltså. Hur det verkar det, lite optiskt det ja, som är på gång. Ja, precis alltså. Skälet till att en ny storm väntar i veckan är att 20-tal tidningar har haft ett embargo på delat läckt material som nu har släppt, skriver Axios. Och kan säga, den här typen av muskulatur då, som är så att säga rätt så att säga hjärnkontrollerad, den är inte liksom bara baserad på reflexer i ryggmärgen där, utan det här är någonting annat då. Det kan man säga så här, det brukar finnas rätt mycket fysiska muskler rent utav, som talar om att nu gör vi så lite här, annars gör vi så här med er helt enkelt. Lite militäriskt. Så kan man säga, ja, precis. Ja, jag kommer militäriskt med krigiska ögonbryn och är helt jämnt kaljärisk. Må hända att revin, ja. Mm. Precis. Som speglar, ja. Mm. Ja, det är som det är. Det är kort sagt. Högsta gråd som det är faktiskt. Precis, Facebook nekade alla anklagelser om att ha... spelat för den ena eller andra sidan sådär. De är bara jättebra och det kommer att visa sig naturligtvis. Mm. Den gripne knarkkungen lämnas ut i USA schackmatt alltså. Och ja, som sagt, stackars DEA. Det kan man nog säga, ja. De är det synd. Alltså. Faktiskt. Ja. Ja. Drug eller, Enforcement Agency. Det är klart samtidigt så har de ju bäddat, alltså. Det är inte så synd. Men, nej, precis. Men vi kan nog räkna med att det eventuellt kan bli lite... turbulent. Ja, ommöbleringar där. Ja. Ja, det ger sig. Ja. Jerry Riordan, doping. Anklagad av anställd. Och ja, vad ska vi säga? De här hästarna alltså. Det är ju en travtränare där, va? Ah. Och det här är ju liksom... Ja, det är bortom löjeveckan alltså. Ja, ja. Det får ju Arne Ljungqvist att framstå som... Ja, ja. Alltså vi hade uppe det där förra myset, det där med hästar och grejer. Ja. Då var det ju någon häst som var förlovad karriär. Ja, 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 ja. Men jag sa väl, men det ärligare branschen så finns. Det finns ingen fusk, ingen doping, ingen gesaxer, ingen speldobber, inga svarta bär. Det finns ingenting, det är bara ljus, lycka och harmoni. Ja, bara. Enbart. Faktiskt, det har du helt rätt i. Nu när du säger det så. Det och jag tror fan inte ens det är äkta hästar. Det är nog enhörningar alltihop, tror jag. Ja, precis. Ungefär så. Och det där måste naturligtvis göras om det ska finnas kvar i den. Ja. Så det där är ju rena jävla... djurplågeri till att börja med. Till att börja med. Till att börja med, ja, precis. Det här med djurhållningen. Jävla svinerier bara. Jaha, och sen åker vi då, när vi snackar om det där så skrev ju vi då att det var rent av bergsåkersk med avseende på nästa delning vi sen gjorde. Och Bergsåker ligger ju alldeles i anslutning till Sundsvall. Något som också ligger i anslutning till Sundsvall är E14. Där man behöver prissätta diesel med 1000 spänn liten för att det ska ramla ner en ett öring. Det är ju laxmarker eller laxälvar. Fy fan alltså. Så visst. Så okej då, 1000 spänn liten och så sänker man då den här nya motorvägens hastighet som man har byggt då för... Ja. Och att det kostade mer pengar. Det kostade på spänn. Det kostar... Och den är fin, den är bred och fin och dubbelfilig och hejhård. Alltså den är som gjord för 80 km i timmen. Precis alltså. Jag tycker de ska sätta 60 på den för säkerhet. Ja, och så det är väl bara det att det kommer kosta 2000 spänn liten och vara 30 km i timmen på den nya motorvägen som har kostat miljarders miljarder. Ja. Och folket kommer fortfarande inte fatta varför de släpper på vattnet i djungeln. Ah, vad fan, så illa kan det bli alltså. Men man också konstatera så här. Alltså det är också en sån här grej liksom. Det är inte många människor jag har stött på som liksom tycker att de är 80. Det är en jättebra hastighet här. På grund av de här 90, ofta 90-vägarna de har sänkt och sådär liksom. Och, ja men gör de det för din skull eller för våran skull ska man väl säga eller? Jag tycker det bara är botten. Ja, det är ju bara för att tracka folk alltså. Nej, det är ju inte det. Så det är ju därför man, för det är det första som slår en liksom. Jag menar sådär.
Ja, man tänker ju som nu är det för sent, skyltarna är redan beställda. Men varför säger man en sån sak liksom? Va, är inte det liksom jävla... När skylten är beställd, ja, då är det för sent redan. Skyltarna är redan beställda. Snart sänks hastigheten. Det, kom och hjälp, kom och hjälp. Alltså, gör bli någonting glad, nu. Bli glad. Bli arg nu då för fan och reagera. Skyltarna är redan... Ja, det är som det är. Men svensken, för det är också någonting som fan kan irritera mig när man är ute och kör bil. Så om man har någon framför sig så kommer det sådana jävla kameror. Det spelar ingen roll vad den visar då. Så 70-80 så. Men de lägger sig fan med 10 km under. Ja. För säkerhets skull. Med sådana jävla ögontjänande, ryggrådslösa jävla... Ja. Ja. Men det... jag tycker om dem ändå. Ja. För fan. Det är också. Ja, vad fan, det går... På sätt och vis, det är faktiskt sant, det gör på sätt och vis. För det går mindre energi att tycka om dem att springa runt och vara irriterad. Ja, men det är så. Så är det också. Det också. Och jag har inte mycket för att bara utsla massa skitenergi på... Eller energi på något och inte ge något liksom. Nej, precis. Ja, men med det så... Var det allt för idag? Ja, det räcker inte det. Jag tror det var... Jo, det var 55 minuter tror jag. Ja, en kvart. Ja, jag vet inte. Jag tror att lite till. Hur som helst, det är... Ja, jag tackar för mig för den här gången. Nu blir inte jag med på några mys på ett tag igen. Jag åker hem imorgon. Ja. Till glädje för en del och till sorg för en del andra. Ja, precis. Hunden blir ledsen. Hunden blir absolut ledsen. Ja. Det kommer bra. Men ni ska ha det största tack. Återigen. För det ska ni. Som sagt, vi hörs på onsdag om inget annat och plötsligt oförutsett inträffar. Och ja, med det så tackar väl vi för oss den här gången. Så det återkommer vi, eller jag i vart fall. Du återkommer på onsdag och jag sitter hemma och kollar på det. Ja, okej. Okay. Hej.